och hälsar Lena Hallegren stort välkommen till Sölvesborg. Vad roligt att du har möjlighet att vara med här på Pride. Jättekul, och jag har ju faktiskt varit både i Sölvesborg och i biografen, så jag känner att jag vet lite grann i vilken miljö jag är. Ja, men vilken tur, vad fint. Men jag tänkte egentligen börja, Lena, jag vet att du har varit på Pride många gånger förut, men vad är egentligen ditt bästa Pride-minne? Ja, men jag har ju faktiskt inte varit med jättemånga gånger, därför att tidigare var ju Pride mycket mer av en Stockholmsföreteel, så jag är ju inte Stockholm, men jag är liksom Kalmarbo och sydöstra Sverige, så att är det nu 2018 då, tror jag, så var jag med i Stockholm, och det var ju ändå en mäktig upplevelse, måste jag säga, från att ha varit med i fantastiska Pride i Kalmar, men de är ju liksom i mindre skala, så att, ja, men den där mäktiga känslan av att vara så många på samma ställe och känna att vi faktiskt förenas i alla människors lika värde liksom på riktigt. Jag tycker att det känns liksom. Jag kan inte hitta ett tillfälle, men att vara med i en Pride-parad, det är fantastiskt. Jag tänker också på några platser i Sverige har man firat Pride länge, som till exempel i Stockholm. Här i Sölvesborg gör man det nu för första gången. Jag tänker som utifrån din roll som socialminister, varför ser du att det är viktigt att vi fortsätter fira Pride runt om i Sverige? Men jag tänker att människor vill förenas i sådant som man har gemensamt. Man vill uttrycka en uppfattning, en åsikt. Jag är ju socialdemokrat och har ju gått i däremot väldigt många första majtåg runt om i landet. Jag vet vilken betydelse det har för de värderingarna och för de människorna. Jag tänker att Pride är ju otroligt viktigt. Det är ju inte självklart, för det är det som vi ibland tror, eller åtminstone förväntas tro, att det här skulle vara liksom självklart, att man själv ska vem man vill och att alla partier tycker likadant. Det är ju inte så, utan människors rättigheter och hbtqi-personers rättigheter hotas ju på olika sätt. Det behöver ju inte alltid vara med lagstiftningsförslag. Det är ju i vardagen, det är diskrimineringen, det är känslan av att inte ha samma värde, att faktiskt inte liksom bli inkluderad. Så att jag hoppas ju att vi ska ha Pride-parader och Pride-festivaler för att bara fira. Men det handlar ju också om att manifestera att vi är många. Mm. Ja, men jag tänker en av de faktiskt frågor har blivit en hel del debatt när det gäller hbtqi-personers rättigheter. Så det har handlat om regnbågsflaggan. Där vi har ju sett tyvärr flera kommuner där det här blivit lokala debatter, eller man till och med har fattat beslut att man inte längre ska flagga med regnbågsflaggan. Och vi är ju i en sån kommun just nu, Sölvesborg, där man har fattat ett sånt beslut att inte längre hissa regnbågsflaggan. Jag tänker, Lena, du är ju som minister, inom ditt ansvarsområde ligger ju också frågor som sjukvården, socialtjänsten, äldreomsorgen, stora delar av den svenska välfärden. Jag tänker, varför är det egentligen viktigt att vi har regnbågsflaggor i den offentliga verksamheten inom välfärden? Nej, men egentligen det där att Pride-festivaler och parader, det är ju liksom ändå ett begränsat tid på året, ett begränsat tillfälle. Men att känna att man faktiskt får förenas på det sätt som man gör bakom regnbågsflaggan och får göra det alltid. Jag blir så himla lycklig när jag är ute i verksamhet i äldreomsorgen och så har man ett nyckelband eller ett kortband liksom med regnbågsflaggan, eller det står någonting på fikabordet, så man förstår att här finns det ett levande samtal, här finns det en tillåtande kultur, här tror jag att man kan känna att man blir respekterad för den man är, för personalen har liksom ändå tänkt, så att jag tycker att det är jätteangeläget. Sen är det klart att det handlar inte om att man ska hissa flaggan jämt, men att ta ett beslut att inte hissa flaggan, det är väldigt starkt. I negativ mening, jag tillägga det. Men det är liksom ett enormt starkt avståndstagande att liksom bestämma sig för att man inte hissar den. Sen om man inte har den hissad jämt, återigen, det är liksom en lite annan sak. Men aktiva beslut mot, det förstår jag att det måste också upplevas. Det upplevs som ett väldigt tydligt statement mot en ganska stor grupp, för att inte säga mot oss alla. Jag tänker, låt oss stanna till just vid äldreomsorgen. Du nämnde hur du har sett till verksamhet och personal har små Pride-flaggor på sig eller nyckelband med regnbågsflaggfärgerna på sig. Vi vet ju att sexualiteten och våra könsidentiteter har vi med oss genom hela livet. Sexualiteten går ju inte i pension. Men vi vet att många äldre hbtqi-personer kan känna en oro inför att man behöver äldreomsorg eller flytta in på ett äldreboende eller ett särskilt boende. För att man är bekymrad helt enkelt, oroad. Kan jag fortsätta vara öppen? Kan jag fortsätta vara den jag är? Även när jag behöver hjälp från välfärden.
Hur tänker du där som minister? Hur kan vi säkra att vi har en äldreomsorg i hela Sverige där också äldre HBTQI-personer känner sig trygga i mötet med välfärden? Dels hoppas jag att liksom både vissa stigma som kan finnas, men överhuvudtaget känslan av att behöva hela tiden känna att man är i en minoritet som ska liksom stå upp för eller försvara sig, att vårt samhälle ändå håller på att ändras och att det ska liksom på något sätt innebära verkligen hela samhället. Men jag har ju mött det flera gånger. Det är klart att det är kanske inte heller i det läget som man orkar slåss så mycket för sina rättigheter. Man tycker att man har gjort ett helt liv. Å andra sidan har man gjort ett helt liv och man är beredd att göra det ett tag till. Det finns ju några få goda exempel där man, men i Stockholm till exempel med Christer och gänget som faktiskt har bestämt sig att här har vi ett seniorboende helt enkelt som faktiskt är till för HBTQI-personer. Man ska väl inte känna att man behöver det, utan man ska ju, tycker jag att det är självklart att man får respekt och ett bemötande som gör att man bara känner sig inkluderad, ju dit vi vill nå. Och då handlar det om utbildningar som bedrivs i äldreomsorgens regi på nationell nivå, när vi också har 11 myndigheter nu som ska arbeta för att se till att HBTQI-personers rättigheter och möjligheter verkligen synliggörs, så inkluderar ju det förstås också verksamheterna i välfärden. Men det handlar ju om ett synliggörande, och jag tror inte att det finns liksom, det finns inga genvägar till det här som handlar om värderingar, om alla människors lika värde. Det är ju förbjudet att diskriminera, människor ska vara inkluderade, men vi måste göra liksom ett fortsatt jobb. Men jag upplever att det finns stora rörelser ändå, och att stora grupper av personalen i verksamheten är medvetna och bara liksom med mer kunskap, med mer verktyg, med liksom, ja, verkligen vill göra rätt. Och det tänker jag att utan att behöva specifika boenden så hjälper kanske också det till att synliggöra vad man idag saknar, så att bidra till den diskussionen. Jag är ändå lite optimistisk. Jag tycker man ska vara det. Ja, men fint att höra. Jag tänker också, Lena, nu börjar vi närma oss valet. Valrörelsen är egentligen redan igång. Om du blickar tillbaka på den här mandatperioden, vad skulle du säga är den viktigaste reformen för HBTQI-personer som har genomförts av regeringen under den här mandatperioden? Alltså, det så vill jag ändå börja med att säga att det är otroligt viktigt att vi har liksom ett inkluderande förhållningssätt när vi tänker både reformer på arbetsmarknaden och när vi tänker på liksom skola och så vidare. Att man inte känner att vi gör liksom reformer och sen ska vi för HBTQI-personer ska vi bara göra specifika saker. Det tänker jag är viktigt att vi har en regering som tänker inkluderande, som inte delar upp människor i vi och dem. Det är väldigt grundläggande skulle jag säga. Men sen har vi såklart det som jag nämnde, de här 11 HBTQI-strategiska myndigheterna med ett uppdrag. Det är alltid roligt att prata liksom om verksamhet och kött och blod, men 11 strategiska myndigheter spelar roll. Om de gör sitt arbete rätt så kommer vi att stärka HBTQI-personers rättigheter och möjligheter liksom på ett mycket bredare plan. Det finns en handlingsplan med konkreta åtgärder och strategiska insatser. Det är klart att det också är viktigt. Inte handlingsplanen i sig, men den vägleder oss och gör ju både att RFSU och andra kan utvärdera, har vi gjort det som stod i handlingsplanen, och framförallt att hjälpas åt att utvärdera hur långt kom vi med den här handlingsplanen och hur ser nästa handlingsplan ut. För jag har ju svårt att se att vi har en handlingsplan som sen inte åtföljs av en annan. Utan det ställer ju krav på att vi fortsätter att flytta fram positionerna. Det finns ju det som handlar om hur man presumerar föräldraskap till exempel, där det har skett förändringar. Det finns en hel del när det handlar om lagstiftningen och hatbrottsdelar till exempel, där jag skulle vilja säga att man har synliggjort också det som riktas mot HBTQI-personer på ett tydligare sätt. Vid sidan av förstås att vi håller på med könstillhörighetslagstiftningen som vi säkert följer upp med fråga, men en lagstiftning ska bli två. Det har ju verkligen stött på patrull många gånger. Men vi sliter med den frågan, så att den får vi kanske bocka av efter valet. Men då bockar vi av den. Ja, men tack Lena. Jag skulle säga från vår CFR-försurs sida så ser vi också att de
förändringar som skett av familjelagstiftningen har varit väldigt välkomna, till exempel den här mandatperioden, där vi ser att framförallt tryggheten och säkerheten för de barn som växer upp i regnbågsfamiljer med två mammor eller två pappor eller andra konstellationer, att deras trygghet har ökat genom de förändringar som har skett under den här mandatperioden. Men jag tänkte ändå, inför den här utfrågningen så fick man skicka in frågor för vad man tyckte att jag skulle ställa frågor till dig. Och då var det väldigt tydligt att det människor undrade över var just frågan om könstillhörighetslagstiftningen. Alltså helt enkelt en lagstiftning som reglerar både transpersoners möjlighet och tillgång till vård, men också möjligheten att kunna byta juridiskt kön. Det här är en fråga som verkligen har utretts under en lång tid. Och Stefan Löfven lovade för mindre än ett år sedan att det skulle komma en ny moderniserad lagstiftning på plats innan valet. Riktigt så blev det inte. Lena, varför har det här dröjt så lång tid? Varför har det tagit så lång tid att få en ny könstillhörighetslagstiftning på plats? Alltså det vill jag påminna om att det finns ett politiskt alternativ som inte kommer snabba på de här frågorna utan som har mer eller mindre andra uppfattningar. Det vill jag verkligen skicka med i grunden. Sen, ja men det handlar egentligen om att det är svåra frågor när vi börjar tala om åldersgränser. Jag tänkte i början så här att om vi har en könstillhörighetslagstiftning och så ska vi dela upp den i två. Vi kan väl ta den ena lite före den andra. Men det är ju svårt samtidigt att göra det därför att det är ju utmynda, det finns ju en idag. Så att det är svårt att bara ta liksom juridisk könlagstiftningen och göra den till en moderniserad lag och vänta lite med det som handlar om och möjligheten till, liksom, till könskorrigerande behandlingar till exempel och byta medicinskt byta av kön. Man måste liksom göra dem parallellt och där har ju inte minst liksom RFSU och andra rörelsen följt med och kunnat se både debatten det har orsakat, frågan om evidens, hur tidigt ska man egentligen kunna göra. Så egentligen har ju inte debatten handlat så mycket om det juridiska, den har handlat om det medicinska, men de hör ihop. Så även om vi gärna hade velat ta lagstiftningen nu så måste vi se till att vi har både ett brett stöd, att vi inte hamnar i det läge vi gjorde 2018 och fick extremt mycket kritik. För det är också en svår fråga, det vill jag gärna liksom erkänna. Och det är klart att det, man får ju en hel del att tänka på förstås om man möter unga människor som å ena sidan säger att man kanske vill byta kön. Å andra sidan så är också frågan, när ska man göra det? Vilken hjälp, vilket stöd ska man få innan? Vilken typ av, alltså att man ska fatta beslut själv, men vilken typ av stöd ska samhället ge för att man ska kunna fatta ett sådant beslut? I grund och botten så är ju det juridiska könet mindre komplicerat och det medicinska mer komplicerat. Vi håller på med en lagrådsremiss som jag hoppas att vi kommer kunna presentera liksom i närtid. Men det är svåra frågor. Jag tänker det är liksom det ärliga svaret. Och det är ju inte så att det finns ett 100-procentigt tryck på dem heller från riksdagen som det gör på NATO och kärnkraft och sånt. Där finns det lite annat tryck från oppositionen. Här hjälper de inte riktigt till. Ja, men då får väl vi i civila samhället se till att det finns en tryck här för att säkerställa. Ja, jag tycker att ni står för det, men riksdagens opposition står inte för det. Riktigt. Någonstans kan jag för RFSUs sida känna att vi 2022 fortfarande har en ordning att för att du ska få rätt kön i ditt ID-kort, i ditt pass, i ditt personnummer, så krävs det idag både en medicinsk diagnos som du behöver vänta på i många år och sen också ett godkännande för Socialstyrelsens rättsliga råd. Mm. Att vi tänker att det är beslut som människor kan bestämma själva. Att man inte behöver varken med läkare eller Socialstyrelsens godkännande för att kunna avgöra ett sådant beslut om vilket kön man har och vilket kön man vill ska stå i ens pass. Men jag tänker att ni har ju rätt i det och det handlar om att dramatiskt liksom förändra den situationen. Någonstans någon kontroll på något sätt men inte på det sätt som det är idag och inte alls på det sätt som du beskriver Hans. Men problemet är ju att vi inte liksom har idag två lagstiftningar där vi kan göra liksom en modernisering av den som är juridisk kön. Utan vi behöver liksom hantera båda lagstiftningarna i ett och då är det egentligen inte det juridiska könet som har varit dilemmat utan det är frågor som har rört liksom det medicinska. När får man göra ett ingrepp? Hur gammal får man vara? Ska man ha båda föräldrarnas medgivande? Vad ska vården göra? Det har varit mer komplicerat och det får ju tyvärr det juridiska könsdelen också lida utav, skulle jag säga. Men jag hoppas att vi kommer fram med det i närtid och att det också är på ett sätt så att du och de som har ställt frågorna känner att det går i rätt riktning.
För jag tänker att både Danmark och Norge har ju redan genomfört en motsvarande lagstiftningsförändring för flera år sedan tillbaka. Tycker du att man har sett några liksom, exempel eller signaler från Danmark och Norge som bekräftade den liksom, oro som ibland finns i svensk debatt för vad den här lagstiftningsförändringen skulle kunna innebära? Jag kan inte säga det rätt av, men jag låter lite som en papegoja. Alltså, det är inte det juridiska könet som är det svåraste, men det är klart att vi har ju haft en ganska omfattande debatt, och den kan man ju inte blunda för som beslutsfattare, när det handlar om att liksom göra könskorrigerande behandlingar som ju faktiskt är oåterkalleliga. Vad ska samhället ställa för krav? Å ena sidan vill vi förstås att det är vården som gör bedömningen, men det handlar ju många gånger i gränssnittet när det ska vara något undantag, när det ska göras liksom tidigare än vad man egentligen hade liksom kanske tyckt var rimligt och så vidare. Det är liksom där debatten hamnar, och det har ju frågan om juridiskt kön också fått lida av. Vi behöver hantera de frågorna liksom samtidigt, men när det gäller juridiskt kön så är inte min uppfattning att det är den frågan som är liksom den komplicerade, utan vi kommer nog ligga rätt nära det som både som du beskriver och som vi har haft utredningar som har tagit fram förslag på. Jag vill ändå följa upp, Lena, för du säger att det skulle kunna komma i närtid. Nu ska vi ha ett val också, vi vet inte hur riksdagen ser ut efter september, men om du är kvar som socialminister i höst, Vad kan du vara lite mer precis än i närtid? När ser du framför dig att vi kan ha en ny lagstiftning på plats? Jag tänker så här, när kan vi ha en lagrådsremiss? Och då säger jag i närtid. Och har vi sen ett rätt rött styre efter valet, så ska vi ta den produkten vidare. Och det är klart att det finns anledning förstås med den opposition vi har att känna en viss oro. Och det gäller ju att... Det gäller ju att gå rätt i valet, men det handlar ju också om att vi har liksom en samhällsdebatt också. RFSU och andra aktörer fortsätter att vara liksom engagerade. Men när jag säger närtid så menar jag framförallt lagrådsremiss. Och sen, beroende på vilka synpunkter som kommer från remissrundan, så ska vi liksom ta den produkten vidare efter valet. Jag tänkte gå vidare, Lena, till en annan fråga, nämligen frågan om blodgivning, som ju också har diskuterats mycket senaste åren. I Sverige har vi ett regelverk som säger att män som har sex med män måste vänta i 6 månader utan att ha sex innan de får kunna lämna blod. Det innebär konkret att till exempel jag som har varit gift med min man Fredrik i 7 år, jag kan inte lämna blod idag i Sverige med det regelverk som finns. Andra länder som till exempel Kanada, Norge, Frankrike har gått från den här typen av regelverk och istället gör en individuell bedömning när man tittar på den enskilda individen och de riskfaktorer som kan finnas genom en individuell screening. När kan vi se en liknande förändring i Sverige? När tänker du att jag kan börja få lämna blod i Sverige? Utan karensen som inte bygger på individ. Vi har ju facit att ge ett uppdrag till Folkhälsomyndigheten faktiskt på torsdag, som handlar just om att man ska se över och sammanställa kunskap, erfarenheter. Du nämner några länder och det finns ju några till, för att titta på det man kallar för individbaserad riskbedömning helt enkelt, som innebär att man på ett patientsäkert sätt ska utgå från liksom individers risker snarare än att man kategoriserar på det sättet. Och när Folkhälsomyndigheten har gjort den analysen, lämnar från sig erfarenheterna, så kan Socialstyrelsen också lägga fram förslag om förändringar i regelverket. Ja, vi ser fram emot det, Lena. Jag tänkte en annan fråga som jag tror att en del av oss har följt de senaste dagarna har ju varit en granskning som Dagens Nyheter har gjort om hur olika kristna och muslimska samfund i Sverige aktivt jobbar med omvändelse. Helt enkelt att man på olika sätt försöker tvinga, övertyga HBTQ-personer att inte uttrycka sin sexualitet eller sin könsidentitet. Jag tror att det är många som har reagerat på de här rapporterna som kommit. Här har vi ju sett en rad länder där man har förbjudit den här typen av omvändelseförsök eller omvändelseterapi som det ibland kallas. Det har vi sett det senaste året i bland annat Grekland, Frankrike och Kanada igen. När tänker du att vi skulle i Sverige kunna se ett förbud? Jag misstänker att det här är riktigt ditt bord, men jag ställer frågan ändå till dig som företrädare för Sveriges regering. När tror du att vi kan få se ett förbud i Sverige också mot den här typen av
omvändelseförsök som uppenbarligen pågår i församlingar i olika delar av Sverige? Och det finns massor att säga om den här frågan, så vi kan ägna det lite tid, tycker jag verkligen. Det skulle jag säga, att all form av omvändelseterapi strider ju mot det som är hälso- och sjukvårdslagens intentioner. Det säger att man ska grunda vård och behandling på forskning och evidens. Och finns det någon evidens, så är det väl att den är felaktig, att det inte stämmer. Att en sån här terapi är ju liksom bara, det är bara snack. Så det är väl det ena. Men det andra är precis det som du frågar. Statligt stöd ska inte gå till trossamfund som bedriver den typen av verksamhet. Vi har ju ett nytt lagförslag på gång som handlar just om att stärka och skärpa demokrativillkoret. Och i den laggrundsremiss som vi har beslutat om, som alltså är förslag på det som regeringen skulle vilja lägga fram till riksdagen, så nämns det faktiskt explicit också att den som använder sig av, eller de som i sin verksamhet där det förekommer omvändelseterapi, ska kunna nekas stöd. Så det är verkligen konkret. Så gäller det att det här kommer fram. Och det är ju olämpligt att vi har politiska företrädare som nu eller tidigare stödjer eller har någon typ av samröre med de här organisationerna. För det är ju indirekt att säga, lagstiftningen säger nej, men jag säger ja. Så att olämpligt skulle jag säga, för att inte nämna Ebba Busch tog vi namn. Såklart att det är klart olämpligt. Men jag hoppas att vi får en sån lag, att själva lagrådsremissen också går igenom i riksdagen, och då kommer de kunna neka stöd. Jag tänker då, Lena, en av de frågor som jag vet du har ju ägnat enormt mycket tid åt under den här mandatperioden har ju varit den globala pandemin med covid-19. Jag förstår att jag har överskuggat väldigt mycket andra saker, och andra frågor har satts på paus eller skjutits framåt. Globalt så ser vi att den här pandemin har slagit särskilt hårt mot just hbtqi-personer i många länder. Det kan handla om att hbtqi-personer inte har samma sociala skyddsnät eller trygghet. Det kan handla om när man infört restriktioner och lockdowns, att unga hbtqi-personer har tvingats tillbringa mer tid med sina föräldrar, som kanske varit de som har utgjort det största hotet mot deras trygghet och säkerhet. Och vi har sett i flera länder hur religiösa ledare har skyllt hela pandemin på just Pride-parader och på hbtqi-personer. Utifrån din erfarenhet av pandemin nu i Sverige, hur tycker du att hur har liksom den påverkat hbtqi-personer och deras villkor och tillgång till vård och sina rättigheter i vårt land? Ja, det är ju egentligen organisationerna själva som måste berätta det, eller möjligen individer som själva känner sig drabbade. Men i Sverige så var ju hela pandemihanteringen, den utgick ju från att människor inte skulle liksom låsas in, att man inte skulle beröva sin frihet, att vi skulle begränsa smittspridning, att vi samtidigt skulle ge människor möjlighet. Nu talar vi förstås om hbtqi-personer, men det finns ju fler målgrupper som barn och unga som lever i ett hem liksom med våld, med missbruk. Man kan liksom inte vara hänvisad till den miljön. Man måste kunna söka sig därifrån. Man måste kunna få samtalsstöd. Man måste kunna gå till skolan, träffa andra vuxna. Man måste kunna ha ett aktivt föreningsliv. Det har ju varit väldigt betydelsefullt, ska jag säga. Och jag vet inte om någon kan liksom göra en jämförelse mellan länder och se hur psykisk ohälsa har påverkats. Men det skulle förvåna mig om inte vi kommer bättre ut ändå när människor har haft större frihet. Vi har ju jämfört länder mindre än i normala fall. Trots att vi har drabbats av samma pandemi så har liksom kunskapen om hur man har levt i andra länder varit ganska liten. Men jag tror faktiskt, med lite perspektiv, att det har gynnat oss, att vi har haft mer av frihet. Också stöd till olika organisationer som arbetar mot psykisk ohälsa, till civilsamhället överhuvudtaget, för att man ska kunna möta sina respektive liksom medlemsgrupper. Talat mycket om liksom hur viktigt det här sociala är. Så att jag vill ju hoppas och tro att det har också gett ett stöd till hbtqi-personer, att man inte har varit hänvisad till hemmet och till, i de fall, liksom föräldrar och familjer där man liksom snarare upplevt kanske förtrycket snarare än stödet. Och själva vården då, Hans, som du frågar om också, så det är ju sant att vi har haft en situation där det som inte upplevs var akut, det som har kunnat vänta, har fått vänta, eftersom en akut covidvård har varit nödvändig för att rädda liv. Där har vi ju varit, men vi har ju inte bara varit där. Det har ju verkligen varit de här vågorna som har gjort att man också har kunnat ge annan vård. Men
oavsett vem som frågar, så brukar jag säga att man kan inte fatta det beslutet själv om vården kan vänta. Om man möjligen inte är profession själv och tycker det, men lämpligtvis så ska man liksom vända sig till vården. De ska göra bedömningen. Är det där ett hälsotillstånd som kan vänta? På vilket sätt? Kan vi göra någonting under tiden? Vilken typ av rehab eller vad det nu kan vara? Och detsamma gäller förstås personer som är, alltså HBTQ-personer, när det gäller psykisk ohälsa, när det gäller olika former av vård som man kan behöva. Att man ska liksom inte avstå själv och tänka att vården har nog inte tid med mig. Däremot så vet jag att många har ju fått vänta, och låt oss hoppas att det finns förutsättningar att också ta igen mycket av detta nu. Lena, jag vet att du har ett tajt schema idag och ska rusa vidare, men jag tänker ändå som sista fråga här också ge dig en chans. Jag tänker inför valet i september, om du vill avge några vallöften när det gäller HBTQ-personers rättigheter i Sverige, från dig som socialminister och från regeringen. Vad är era viktigaste löften inför det här valet? Nej, men jag vill nog avsluta lite grann också där vi ändå började. Det handlar ju om mänskliga rättigheter. Det handlar ju om att i all politik man har liksom inkludera och tänka att människor lever i Sverige med olika förutsättningar. Det handlar både om socioekonomi, men det handlar också om kön, könsuttryck, sexuell läggning. Allt det som vi försöker inkludera. Det är ju som viktigt att man har den utgångspunkten. Att en handlingsplan ersätts av en annan handlingsplan. När vi kommer till villkor för att ge trossamfund pengar, att man faktiskt ta med det faktum att det finns organisationer och föreningar som inte bara ger ett stöd till sina medlemmar utan faktiskt också gör livet ganska svårt för många av dem. Så att löftet är väl egentligen inte en sakfråga, även om jag också säger att vi kommer ta frågan om könstillhörighetslagen vidare, så handlar det ju om att verkligen ha det förhållningssättet att se alla människors lika värde och tycka att det är inte bara okej, utan fullt rimligt, rätt och riktigt och ett stöd för många att hissa Pride-flaggan. Stort tack för det, Lena, och stort tack till er som har kommit hit till biografen i Sölvesborg för att lyssna på den här utfrågningen som arrangeras av Karlskrona Pride och RFSU Blekinge av vår socialminister Lena Hallengren. Stort tack till dig, Lena, stort tack till er som finns här i Sölvesborg idag.